Men kolla här nu, var är Max? Mamma, det här är något fel. Är det något fel där? Wow. Det här är något fel. Så du mekar här, har du fått låna grejer av pappa? För den här var så här var trasig. Var den väldigt trasig? Den har pajat. Är det din rasebil eller? Eller vad är det för något? Ska jag komma ut? Så. Kolla. Är den färdig nu då? Nej. Nähä. Okej. Okay. Sätter du dig igen? Går du lägga dig? Ska jag hjälpa dig? Så där. Ska du ligga på mage? Ja. Okej. Okay. Ska jag skjuta in det? Så går det ju också, Meka. Va? Oj, oj. Vad är det som är galet då? Och vad är det då? Det är det något fel? Jag vet inte, jag har gjort det. Nej. Jag måste ha pajat. Vad sa du? Jag måste ha pajat. Nu hör jag då inte. Vilken har pajat? Den här. Den där, ja, men vad var det för något? Den har pajat. Aha, okej. Okay. Det är så mycket som jag inte förstår här. Ja. Har du lärt dig att meka av pappa eller? Ja, pappa sa att det är runt här. Så att det alla kommer upp. Aha, okej. Okay. Det är oljan. Är det färdigt nu? Ja.